ögon och hysteri runt hela stan. Då minns han är tomten viktig, alla ropar på hans namn. Men sen den 25:e när julkalaset är i hamn. Vem tänker på tomten? Det är ingen som vet. Den uppfyller hans önskan, ger honom hårda paket. Tänker på tomten när det blir soliga dagar. Sista luckan är öppnad och chokladen den är slut. Renarna har försvunnit och alla klappar delats ut. Sitter han helt ensam bland guld, sill och ägg och får börja odla nästa julens tomteskägg. Vem tänker på tomten? Det är ingen som vet. Den uppfyller hans önskan, ger honom hårda paket. Och när julen har passerat och bara släden är kvar, vem tänker på tomten när det blir soliga dagar? Den uppfyller